Oj, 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 oj. Ja, ni skriver på era dödsattest, vet du? Ja. Jag vet inte om vi har så många med oss dock. Ser det inte ut så. Nej, nu börjar de trilla in. Cable, quickly, quickly. Join boat 13. 13. Move it, people! Okej. Ja, nu är vi strax framme. Keep it low, guys, and run for your fucking life. Sick. Åh, oh, jag skottar. Åh, fy fan, det bara smattrar utanför. Fuck! Åh, oh, herregud, kan du tänka dig tyskarna? Åh, oh, helvete! Oh, keep it low. Vad händer? Vad händer? Åh! Oh. Okej. Okay. Rusa, rusa! Nej, shit! Akta, de skjuter från vänster. Det skjuts från vänster. Okej. Okay. Ah, shit! Jag slänger mig ner, slänger mig ner. Ja, tre, två, ni nu. Aj, aj. Åh, lida, lida. Vad händer? Det är vattnet. Nej, jag är nere. Medic, medic. För fan, jag kommer, jag kommer. Åh, granata slår jag. Nej, nej. Du har inte det för fan. Vänta, jag revivar. Åh! Där kom en granat. Eller nej. Jag höll ju på att reviva det, vet du. Båt 17, uppfattat. Båt 17. Vi väntar på... Ja, give up först, ja. Okej, okay, vi är på... Åh, för fan. Nästa båt. Cable. Blod till köttan. Båt 17, mount up. More meat to the grinder. Mitt grindret, så heter det. Det är vi. Åh, oh, helvete. Första vågen var en slakt, kan man säga. Ja, titta. Satan. Och kolla på höger sida. Är det folk som rör sig där, eller ser jag knappt? Ja, det är grann. Och allt som slår ner, det är helt fullt. Åh, oh, hur fan, nu. Nu, nej, kör! Nej, jag är död. Öppna dem! Nej, det är nog bara spåna om, alltså. Ja, det var ju väl! Så, nu! Okej, framåt! Rusa bara för livet! Leo, Leo! Nej, för fan! Okej, vattnet här! Femman är nere. Var ligger du, femman? Tre meter. Great. Är det framåt, tror du? Jag ser. Jag ligger under vattnet och revivar. Okej. Okay. Nice. Så, jag tar nästa gubbe. Så, okej. Rök, fram med röken bara. All rök vi har. Schysst. Vad har vi där i rätten? Bakom den här? Bakom. Vem är röken om ni inte shit. Kastas ut den här? Tjockt mycket folk som behöver hälsa. Ja, vi samlas här uppe sen under... nätet. Jag ligger i bakom sådana. Uppfattat. Är du levande då? Ja, typ. Ska vi se. Grabbar. New orders, guys. Move it. Jag har vit rök. Okej, okay, rycker vi fram där. Genom röken bara, kolla. Bra, nej. Åh, krusbedel. Kubba, fan. Ja, det är bunken där. Tvåan och femman, ni kan sitta rakt fram i den riktning sandbunken. Ja. Visst kunde man zooma in på den här? Vapnet är det. Okej, people, follow me. Follow me, people.
pratat i fel jävla... Prata till genom detta. Hur spränger man det här då? Kan man hoppa över det? Är någon som är engineer tror jag att det var, ändå, eller... Suppers, nej, tror jag att det var som... Vi har en Supper med oss. Där! Skicka in en granat där. Ja, precis, ja. Om det är någon som har. Jag tror att jag har granat. Fragg, en fragg. In bara. Jag har en gran. Ja, han kommer. Hela en kille. Åh, fan. Okej, jag börjar komma. Ettan är nere, ligger vi. Shit, det är flera stycken här. Åh, du är kroppsdel här ute. Shit, fan. Jag ligger vid bakom den här bilen utanför. Kan man reviva som icke-medic? Nej, jag dog nog, tappa fan. Ja, du har en fingress in på fem. Nej, jag blir skjuten, Okej, okay. Alltså, kan man göra den här tiden så såg jag inte en enda fyr. Nej, det kom en half-track där. Kan man göra med sig? Nu är det på ett sätt. Scout upp, ingenjera på sig. Jag spånar på båtdatorn. Cable, boat 18. Mm. Fan, det är ett kul att spela som medic ändå, alltså. Ja. Det är så simpelt. Det... Alltså jag börjar, nästa steg av båt, jag rejvar tre pers. Ja. Kanske ja. Det här är läskigt nu när de stannar. Det var här, det här. Man kan fri... Man kan titta så här bara... Stanna, jävla! Spread out, guys, spread out. Let's keep pushing. Fan, det är folk där, grabbar. Precis, ut med röken. Vi går upp mot bunkern där. Igen. Okej, okay, guys. Let's go up at the bunker. Vi har en stridsvagn här också, en egen. Har du den? Det är bra. X här bakom dig. Okej. Okay. Hit the trenches, hit the trenches. Är vi bakom tvåan? Japp, jag är bakom. Vi räknar med att du håller dig bak.
bakom oss Alex när det är tyst. Yes. Här var är någon som är skadad. Verkar tycka att det är klär, men vi går in och checkar tycker jag. Nej, det var ingenting här. Nothing here. Nothing here guys. Vägen här då. Mm. New rally. Let's go up. Spread out, but keep it together. Det är en halv person här. Say again. Taking fire from the right. Fire from the right. Look at that. Jag har tappat det. Okej, keep pushing. Vi sprang upp i trenches. Att där. Jag ser det. Ja, taget. Okej, let's regroup here guys. Guys, new recon sign. Move out. Ah, map on. Fan gud. Folk gör som de säger, vet du. Ja, det är det som är kul med såna här mappar. Vi får keep it slow pace now, right? Keep it slow. Det är lätt att man kommer in i det här ruset, du vet, och folk bara bussar och sen kommer de på sidan, då är man ju stend. Ledarskapsförmågan är på topp, säg. Här bakom dig. Bra, täck mig bakåt och ska kolla kameran. Ja. Är det någon fordon? Vi rycker in här och tar den här punkten. Ja. Fortsätter anfallet. Okay people, move forward. Taking fire. Hopp! Från vilket håll, Alex? Jag vet att det är rakt framifrån. Okay guys, stay off the road. Stay off the road. Fan, skjut trappa. Hopp! Åh du! Nej, shit. Ja, vi kollar. Jag tar morfinen. Ja, nu. Ja, jävlar. Tack. Fire up. Keep the fire up, guys. I need help. Squad need help. Nej. Jag har honom. Det är någonstans där borta i... Aj, nej. Någonstans där borta i byggnaden. Finns det fönster? Yeah! Två! Grymt. Ska vi se, in i skyddar och healar då, tvåan. Jag är inte helt... Nej, jag är bakom dig. Så! Så, nu ska vi... Man har faktiskt... Vad vet du? Binoculars, nu jävlar. Ni kan se på kartan där infanteriet rakt nordligt.
fientligt infanteri som jag satt ut precis. Nej, vänta, det är på fel håll. Det är ju här framme är det. Men nu har vi folk där, egna trupper, så att... Okay. Vi kör, vi ligger efter nu, gubbar. Vi får pusha på här. Move it, people! Bara rusa för liv här. Då får vi se om Alex är bakom. Ja, yeah, här bakom dig. Keep it cover, guys. Keep it cover. Bara dricka ett vatten här. Low pace, low pace. Ja, se till att göra det skydd bara. Oh, nu kommer granaterna. Satan! Nej du. Det är min. Aj, jag blev träffad. Jag blev träffad. Okej, jag sitter tight här då, se. Tåg i dig. You are dead. Vi ska se om vi kan ta den. Du är död, så är du sten då. Det får du vara. Ja. Alex, var du på väg tillbaka eller? Ja. Jo, vi har förlorat två andra död. Jag tror det blir en båt. Jag får ta nästa båt. Får den att bli. Säker på att det måste vara en båt? Att du inte kan spåna tidigare. Ska vi se. Hey Abel, do we have any radio? Radio man? Can we set up a radio in that case? Sniper, let's go to the right. Keep advancing. Jonas, där nej. Alex kan få tänka med någon sekund om han... Han blir bra till, alltså. Fan, det har gått rätt bra för oss. Nu har jag i för sig... Fick vi inte crossroads, det fick vi inte. Så vi håller här. Om 4 sekunder är något som tickar. Okej, guys, hold this position. Jag är död. Nej, vad hände? Så du sprang fram. Stanna bakom din sten. Tycker du att jag ska stanna bakom stenen? Jag tittade fram och så sprang du fram och kunde sköpa. Man kan få egen trupp då, eller? Jag tänker att vi kanske kan heala. Nej, det är en tysk som dog. Ja, där ligger du. Nej, jag sprang i sten. Right. Jag tar första båt. Jag dör. Fuck. Fan heter Trästam då? Jag strök mig en granat. Jävligt. Fan, vi hade ju bra push där alltså. Hade vi bara... Ja, jag är på väg in. Man blir lite för... Vilken båt är det då? 14 eller? Ja, precis. Spåna bakom där. Eller i. Men det är man som behövs för att få åka iväg. Ja. Nu är det fullt där. Om det är människor som får ut den där. Alltså är de där... Åh, oh, nu! Läck! Asch! Spread out! Det är ju absolut den bästa Normandie-beachen som man har sett.
Absolut. Riktigt fräckt med gräset där uppe. Nu så. Keep pushing guys, keep pushing. Ja, ja. Aj, aj, aj. Nej, aj, oh shit! Du, jag var bakom dig. Vilken kille tror jag. Nere skydd. Grymt Alex. Hans alltså, hjälm flög. Okej okay, Jonas. Nej, jag var bakom dig. Kan du hila mig lite mer? Japp, ja. Det kommer en bandage här. Försöker att träffa dig. Nu så. Så. Det kan vara fullt bakom den här trävall. Jag behöver hjälp. Jonas, jag tror du behöver hila mig lite mer. Nej, jag kan inte göra det. Air support. Ja visst. I need your support. Bombing mission. Nu är det någon där borta som behöver hjälp på stranden. I'm sending in some artillery shells. Yes. Bombing mission. Nej, artillery. Jag är nere. Ja, där framme va? Jag läser kartan. Jag ska se, jag måste nog blinka lite. Ja, du fortsätter röra dig på honom. Ja, jag ska göra det. Så... Alex då. Vad är det? Nej. Och med lite bandage på det också. Nice. Så. Yes, I need too much Nazi there. Too much Nazi. Nazi grej. Are you able to set out any waypoints or? No, I have a lot of Nazis there. So do you have any coordinates for me? I got much enemies there. Okay, we set out a new rally point. All right. Emot Alex. Oh. Du, oj, vad som hände? Det är någon upp. Någon upp på tornet där. Jag tror, nu ska vi se. Nej. Upp på tornet där. Var är du någonstans? Jag är bakom en bit, man kan inte hoppa upp. Ja, på vänstersidan. Min kompass är det. Kompass? Jag kommer upp bakom en nu. Det är, åh du, det är någon infanterist uppe i. Du ser jag pekar. Rakt framför där. Han fick mig, jag är nere. Det är sniper, troligtvis. Men var på er vakt bakåt där, för det kan ha varit någon annan som rördes upp också. Fuck. Ja, oh, han är där. Det är honom, Alex. Jag tror det är... Oh, shit! Jag tror
tror att man ska ha en knapp va, för att peka ut fiender i den fronten som vanlig infanterist. Då kanske jag... Undersök den om ni har möjlighet när ni stannar upp, för den är ju ovärdelig, för då kan jag också... Vi tar en här. Då kan jag också peta ut på kartan. Mm. Bra att hälsa på den liksom. Ja. Ser du, hur ser du när folk är skadade? Ja, jag ser, ja precis. Jag får upp någon sån här läkarsymbol. Och sen de som är skjutna, de är ju ja, en bloddroppe. Som börjar gorma på mig nu. Höra vad han säger över radion. Go, go, go guys, we need to destroy, we need to take these fucking houses. We need to take this house guys. Copy that, what's go, your position? In front of you, okay, left of you here. Near that Nazi's house. Can you check the map and give me the coordinates? Like, is it J8? Is it that house? J8, yeah. It's J8. Oh! Now J8. Han ska skjuta något. Han är till höger där. Ja. Gruppen bakom er till vänster, J8, där har vi fientlig ockuperad byggnad. Så ni är beredda på det, de kan skjuta där. Mm. Så, okay guys, move up. Okej. Ja, längst fram va, är fienden där? Inne i kåken där verkar det som, sen är de ju förstås längst fram också, det är därifrån de kommer då. Satan, jag är nere. Jag fick någon. Är du längst bort där? Ja, jag ligger där vid... Kommer. Nästan mellan J och K8. Och där blev jag skjuten. Någonstans. Det, jag vet inte fan. Jag tyckte det var utifrån fältet. Sydligt. Ja. Men nu har vi många egna trupper kring mig också, så att det är bra. Du är nog ganska skyddad. Där ligger andra sidan häcken nu, vi har mycket egen trupp där just som passerar mig, så det är bara rusa in och... Det är häck va? Ja, det är snorväxare, ska jag säga. Nästan hade varit närmare, ja där, precis till höger och ner till höger. Är ni före eller efter pansarvagnen? Ja, vet inte... Pansarvagnen... Nej, efter. Hej. Nu så, nu. Rätt i röven bara. Ja, hila mig fullt ut också. Ja. Lägg lite vatten efter det. Kickhop, have you searched the building? You're in. Okay, we need to go in front of us. We're going need to go at the front of this house. Our arm is good. Yes. We're going in front. Set up a rally point. In front of you. No. That's rally there. Här nere. He's... Här nere. Okej, vi rör oss. Okej, Alex. Där. Spring mot huset bakom den här jordvallen. It's G853. Jag har bakom ettan här. Explosionen heter. Yeah. Ja, han blir G853 eller vad han tillhör dem. Eller
lägger mig här i busken och trycker lite. Försöker ja. Kolla vad han menar. Fram där i fientligt område. Ja, det. Samlas vi. Okay guys, rally up. Able, rally up. Are we able? Nu. Oh! Vad var det där? Mm. Tack på tankerutslagen där, MSC. Ja. Det var jag som hade tillfälliga lagg emellanåt. Det laggade till liksom, det måste ju vara server. Okej Jonas, vi ska rycka upp till vänster då. Mm, kommer. Be careful, go to the other. Bakom dig. Jag vet inte om vi har någon... Platoon leader. Eller är det där? Eller har man det? Jo, det är han som är generalen där. S. Mm. Jonas, rörde du inte vänster där eller vad? Ja, det är sant. Jag är bredvid den. New coordinate. Ja, med. New coordination. Okay, let's recon up ahead, guys. I think we got some kind of tank coming up as well. Friendly. Yep. Det var. Vad heter det? Jonas med X. Nej, det var det. Okej. Det kör med förlängda och. Det Nej, den ska ut. Oj! Blir han träffad eller? Backa. Nej, vänta. Vi blir beskjutna. Döda dem. Precis, det är bara elda på. Jag har ingen aning var. Döda dem. Vi kryper in här mot häcken och hans följd med. Mm-hmm. Oj, nej! Satan. Okej, hopp. Nej, jag också. Nej. Vad fan var de någonstans? De håller emot. Det var så att... Jag såg att det bara skvätte till upp när de blev träffade. Can we make a rally point or no? We have to call that thing every time. Push it up, guys. Push it up. Fuck me, guys. I need help. Jag kan fan inte ligga här längre. Jag tar en båt. Ja. We can destroy them. We can kick up. Go behind there. So I need your support, guys. I need to go with squad. I can go. Copy alone. Let's rally at kick up. Is that right? Kick up. I got very good position for destroying them. I'm back on the Alex. Okay, Abel. Let's regroup at the rally point. Let's prepare a flanking maneuver. Tvåan då? Yes, jag är bakom. Kom Alex här. Blev ni nerskjutna? Ja. Vi
strök med där bakom tanken. Det är inte bra om vi blev beskjutna. Får kulor i backen överallt där. Ska vi ta och sätta oss i det där huset? Det stora tänker du på, rakt fram. Ja. Ja. Det skulle vi kunna göra faktiskt. Sätta upp några... Var det upp här? Fuck, vad var det då? Sniper. Skydd. Jävlar. Var fram där va? Vad fan är det? Han är där inne. Är han i fickan? Eller? Var det en till? Det är ingen här inne. Det verkar så. Nej, jag dog! Nej, jag lever tvåan. Ta det lugnt, det är tyska där runt hörnet. Ja, ja. Jag kan få mig här. Ja, de kastar flobba granater. Bakom med era busar. Tvåan rycker du på där. Kör i trenchen. Och sen så ligger jag där. Vi har två egna trupper där med. Så att jag tror att det är rätt lugnt nu. Jag tror att de har nedkört av tyska. Jag trodde ni var bakom. Men så. Det var därför jag bara tugga på. Precis. Hey guys, let's go on the front of the attack. Yes. Push it up, push it up! Okej, okay, alla med? Femman är bakom. Yes. Oh. Fysiken är spelat alltså. All right. Vi ser, vi rycker in här. Han är bakom. Mm. Det är rätt bra ägliga som tyska bara väntar på mig. Vi drar oss rakt fram där den här kåken då. Då har vi... Jag håller uppsikt framåt. Bägge ni håller uppsikt till vänster när vi springer då. Så rusar vi på och dricker. Jag måste avrunda för ikväll, ja. Ja, förstår. Det är taget. Det var jävla kul i alla fall. De har ju kommit en bit. Mm, ja, absolut. Det var riktigt. Alex, är du bakom? Yes. Ja. Stanna här. Eller allt. Jag är inte precis bakom dig, men jag är bakom dig. Nej, det är för långt. För långt bak. Får du tala om. Dricker lite här då. Se till när du är good to go. Jag har ingenting att dricka, hur gör man det? Vänstermusen och... Nummer 6 först. Kan ha kontakt där borta. Ser du det där va? Det rörde sig tyckte jag. Det kan vara en bugg också. Ja, det är buskar eller vad fan är det? False alarm guys. Okej, push it. Genomsöka huset, Alex. Jajamän. Yes. Fan vad dålig damen är. Går in här och